Men nu ska jag tala om tunnlandskromatografi, eller TLC som det förkortas. Det är en teknik var man adskiller forskjelliga komponenter i en prøve ut fra deras polaritet. Och det är egentligen en rätt simpel teknik. Var man prøver glasplader som denna, var man har ett mer tunt lä av silika eller silika gel på oversidan. Och det här silika läet, det består av meget, meget små partikler, så det dannes som porer inne i den. Så hvis man putter den her pladen ned i en væske, så vil væsken suges op ved hjælp af kapillærkraften gennem hele pladen, selv om man kun har den nedre del af pladen i væsken. Og pladen og silikan i den, den har så fri hydroxylgrupper, så det sidder OH-grupper fri på silikan, som kan interagere med prøven og prøvekomponenterne. Och det betyder att när vi har en del av ett molekyl i prøven som har en polaritet, vill de kunna binda till de här silika partiklarna. Och ju mer polar ett molekyl är, ju starkare vill den bindning vara. Och det betyder att den minst polare komponent, den vill bevega sig mer hurtigt genom pläden, för den har en lille bindning. Och den mest polare komponent, den vill bevega sig mer långsamt, eller måske slett inte bevega sig, för att den binder helt där vi har placerat den. Därvid får man en separation av alla de forskjelliga prøvekomponenterna. Men för att få den bästa separation ska man också välja den väske man prover för att träcka prøvene upp med viss omhu. Så man prover denna typ av kar, var man har en solventblandning nere i bunn. När man har väskan i detta kar så väljer man så en väske som upplöser komponenterna i prøven på det mest hänsynsmässiga målet. Så hvis vi för exempel vill separera de minst polära komponenter, så har vi en relativt opolär väske. Och det betyder att de allra mest polära förbindelser, de vill inte kunna frigis från bindningen till silikan för att komma ut i väsken, för de har en relativt dålig upplöslighet där. Varemot de lågt polära, de opolära stofferna, de binder inte till silikan och de beveger sig upp och blir separerade. Men hvis vi däremot vill separera de polära komponenterna, ja men så är vi nöjda att ha en väske som är mer polär och som kan så att säga bryta bindningen till silikan. Det ska vara mer fördelaktigt för molekylet att bli upplöst i väskan än att binda till silikan, och det kräver då att vi har en mer polär väska. Så när vi provar en mer polär väska så separerar vi de mer polära lipider, för exempel fosfolipider, och de blir fördelade på pläden. Men varemot de allra mest opolära stoffer, de samlas här i fronten, för de skubbas bara upp, de binder inte till silikan och de vill allesammans skubbas upp så att vi inte får en separation av den. Så när man har eluerat pläden och framkallat den, så vill man se plättar, var enkel plätt är då en av forskjelliga lipiderna. Och i detta fall så visar jag då hur det ser ut i den opolära solvent som vi vill prova till lipidrörelsen. Och som det man kan se är att de allra mest polära stofferna, de polära lipider, de vill ju binda hårdast till silikan som sagt. Därför blir de sidande här, där var vi har påsatt prøven, så de beveger sig overhovedet. Varemot de mindre polära stofferna, de har en svagare bindning till silikan och de kommer därför att bevega sig med väskan uppåt, men med forskjellig hastighet, för de har en forskjellig polaritet. Så de allra minst polära stofferna som binder dåligt till silikapläden, de ändrar upp här uppe, liv i väskefronten. Så här har vi för exempel kolesterolester som är en fettsyra med bunden till en kolesterol. Här lite längre ner som är lite mer polar har vi triacylglycerol. Ännu längre ner är de frifettsyrorna. Och här nere har vi kolesterol som då är den mest polära av de här forskjelliga. Och de här vill IC på deras pläder till lipidrörelsen.